Updates. I'm low cracker. Jag downar han. Drop them. Finish. Du ska... Nej! Ja! Det höll på att rota. Ja. Go sort this fucker out! Vem är det som supply run där? Dog du? Det kom till er. Nej, jag sprang in i kniven ass. Här är han. Target. Good job. Det till vänster. En rom där uppe dessutom. Ja, ja. F-a din. Ja, det vet jag. Gas closing. Get to the new safe zone. Contact, contact. Dans mon dos. Det är så lätt.